slår. Nu är det dags. Albert Kindberg försvinner strax. Bästa body för kropp och själ. 4 veckor i träpanel. För din vårvärme lika bra. Som tango med Arja Saijonmaa. Vi ska vara bastu, hångarna på släpphalsrätt sida. Bastun breder är vi som breder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så släpp din bara yr. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, hångarna på släpphalsrätt sida. Bastun breder är vi som breder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så släpp din bara yr. Ei rompunut. Tik tik takulen korkannut. 90 grader, vi är nästan där. Perkele, det var på värma jää. Svek din lankar. Ja. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, hångarna på släpphalsrätt sida. Bastun bröder är vi som blöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så säg din bara yr. Bara bastu, jo. Bara bastu, bara bastu. Bara bastu, bara bastu. Bara bastu, bara bastu.